Förutom att jag har vunnit två gånger. Hej allihopa! Och Linus har strip. Ska ni vara till en ny deprimerad video här på min YouTube-kanal. Idag så ska vi döda skitmycket folk. Is it a bird? No. Is it a plane? Yes. Okej, ta det lugnt! Andas! Nu kör vi! Vi kör ett till game, boys and girls! Ett till game! Sen blir det aldrig mer! Aldrig mer Skywars! Aldrig mer! I början så sa du så här. Ja, jag vet att vi har spelat för mycket så nu har vi tagit en paus. Men nu jäklar är vi tillbaka. Så hörni, alltså ni gillar verkligen Skywars så det är kul. För det tycker jag också om. Speciellt Minecraft är väldigt dött just nu känner jag. Alltså det finns ingen riktigt game mode som är roligt. Det här är faktiskt det som är roligt. Men vi spelar sönder här så vi är tröttna på det ett tag. Men nu kör vi för fasen. Aldrig mer! Den här banan igen, okej. Okay. Hej. Igenom näsan. Känner mig under. Okej hörni, så välkomna ska ni vara till en förbannat ny video. Vi ska... Döda pojkar, här är en pojke. Kom då. Här kommer en till pojke, han dricker något grejs. Är han där? Dricker dåligt för han. Ta det lugnt. Jag vet inte. Det var riktigt jäkla skit för han, men jag vet inte. Ja. Där okay. Går vi och tar okay. Han där också. Oj, oj! Okej, okay, hej då. Här är barn! Jag kommer. Hjälp mig! Snyggt! Hjälp mig! Okej! Okay. Kom med healing! Åh, så snyggt! Det är så här det ska se ut! Herregud! Och nu skjuter vi dem här! Nu skjuter vi han där! Nu skjuter vi han där! Och hon där! Och han där! Oj, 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 vad glad jag är! Tack så förbannat mycket! Så hörni, om ni undrar varför vi är så förbannade... är det för att jag spelar in över 2,5 timme. Så jag är jätteglad just nu, vi har inte vunnit en enda, jo Ian har vunnit 2 gånger, jag har inte vunnit en enda. För en timme sedan vart vi totalt tracked, ni kommer få se det i en annan video. Eller så kommer ni få se det i början, jag vet inga. Men i alla fall, det här är jättebra, så tack för min pratstund. Varsågod. Ja, har du ett diamantsvärd till mig? Jo. Ja, bra. Här får du ännu bättre. Jag fick inga upp diamantsvärd. Nej, för du får sten hela jävla tiden. Men vad fan? Alltså skojar du? Jag har dock skor till dig. Tack. Varsågod. Nu ska vi vinna det här. Det var så mycket så. Och hörni, alltså om den här, om vi vinner det här och jag laddar upp det kommer ni tro att jag är dum i huvudet. Men på riktigt, vi har spelat in 2,5 timme. Det kommer bli ett, alltså... Jag har 2,5 timme på datan just nu, alltså av det här. Ja, så det, alltså det är helt galet. Så ni kommer tro att vi är dumma i huvudet, men alltså jag har blivit helt galen av det här. Att spela in i 2,5 timme och bara dö och dö och dö, falla och falla och falla, dö och dö och dö, falla och falla. Var är du, Jan? Nej, gå ingen ner, det är det de vill, okej. Okay. Jag tror vi kör då. De klättrar upp ju, de ska ju gå döda oss här. Vad fan kan de hålla på med? Är de dumma i huvudet eller? Vad är det här för skit? Jaha. Nu får du gå och mucka. Hallå! Hallå Kerstin! Bra. Snyggt! Snyggt! Kan vi vinna? Nej, jag vågar fan ringa säga något. Jag har sagt det över 2,5 timmar. Nej, alltså jag vågar inte. Säg det, nu vinner vi. Easy. Säg easy. Men ja, jo, det kommer vi fasen att göra. Hur kan vi nu förlora mot de här? Ja, men hur fasen? Det har ju hänt mig flera gånger nu. Ja, där skulle du kunna falla ner till exempel. Ja, men han kör ju framifrån. Det kommer den här borta nu. Ian, det kommer den där. Okej, han där är vår... Han är vår dom. Ah, fasen. Och vart var han igen? Han går och köttar han där. Nej. Nej, det är han. Han är domen. Jag fick han! Jag fick han, vi vinner! GG easy game! Så jäkla easy det här har varit! Tack för att jag kollade! Lämna förbannat fin like nu!
nu! Vi har vunnit! Oh my god, vi har vunnit! Var är han? Är han här? Oh fasen, är han så där högt uppe? Jo. Jäklar, okej. Gege. Ja! Ja! Och hörni, den här videon ska jag berätta till er. Vad är klockan igen? Sju. Klockan sju. Det var just halv fem. Halv sex. Halv fem. Halv... Nej men här har vi suttit här i 3 timmar snart. Ja, okej. Okay. Hörrni, den här videon var jättekonstig. Förlåt, men jag har suttit här i 3 timmar. Rösten börjar fara. Och ja, tack för att ni har kollat på videon. Om ni tyckte om den, klicka på like-knappen. Snälla, klicka på like-knappen. Det tar en sekund att göra det. Lite mer, men det är inte alls mycket av ert liv. Så gör det jättegärna. Jag vill faktiskt ha upp den här videon åt er idag. Och det kommer ni få. Så gilla videon. Så får ni ha det bäst. Och så hörs vi på måndag. Nej, det gör vi fan inga. Vi hörs på fredag. Ja, igen. Hej då. Hej då. Jag har fortfarande ägg upp i näsan. Hej då. Push. Nej, hej då. Var bäst. Aj, aj, alltså jag vet inte hur jag ska säga det här outrot. Men nu, det är slut nu så...